Katarina! Kommer du? Sträck! Jassa! Min hund! Det var bromsmatten igen. Där får vi gå. Ja, där får du vara. Vi är lätta nu, vi får täcka den. Så ja. Fortsätt här. Kom igen. Ja! Jag kan längre än dem. Det är fan slut på andra sidan, de har inget slag. Fast. Och ut igen, så. En 0-3 och det är Luftadalen som vinner första draget.